Hejsan allesammans och hjärtligt och varmt välkomna tillbaka till Konrad Ågård recenserar med mig, Thomas Konrad Ågård Engström, i den här YouTube-kanalen som jag bedriver. Det är en gång varannan vecka lyfter fram ett sällskapsspel som jag har spelat. Kommer att visa på hur det fungerar, kommer att berätta hur reglerna funkar, kommer att berätta om konceptet av spelet och så kommer jag även då komma med en liten slutplädering i slutet av den här genomgången och hela det här videoklippet. Idag så kommer det bli ett nygammalt spel, ett spel som släpptes redan 2004 men som har haft en ny release bara alldeles nu i dagarna och veckorna. Nämligen det gamla War of the Ring. War of the Ring som det släpptes alltså 2004 första gången men som då gavs ut av Fantasy Flight Games medan det nu istället ges ut här av Ares Games som då har gjort den här andra utgåvan där man har förbättrat lite regler och skrivit om lite saker sedan 2004. Det här är ett slags äventyrsaktigt krigsspel skulle man kunna säga. Väldigt mycket strategi, väldigt mycket taktik men också en hel del äventyranden där det fria folket då ställs mot skuggan med Sauron som försöker ta över Middle-earth och även korrumpera ringbäraren som i sin tur försöker springa till Mordor för att slänga ner ringen där i Domedagsberget. Hur allt det här funkar egentligen, det är det vi ska få se här och nu. Den stora världen Middle-earth är i War of the Ring avbildad på en spelplan lika enorm som den är vacker, indelad i massor av små regioner, medan små plastfigurer får representera både det fria folket och Saurons stora armé med allt från Rohans ryttare till bergstroll. Men War of the Ring handlar inte enbart om militärstyrkor som våldsamt sveper över landet, utan också brödraskapets långa och hårda väg från Rivendell hela vägen in i Mordor för att där kasta ner ringen i Domedagsberget och på så vis få ett snabbt avslut på Sauron. Sauron som själv gör allt han kan för att finna ringen och korrumpera ringbäraren. De personer som brödraskapet består av har dessutom ytterligare en uppgift framför sig och det är att ena det fria folket och faktiskt få alla nationerna att förstå hur de gemensamt måste dra ut i krig om man ska kunna stoppa Saurons obegränsade truppantal. De 2-4 spelarna i det här spelet står således uppdelade för att antingen då leda det fria folket eller skuggans krigshärar. Och det huvudsakliga sättet som man bestämmer vad man kan göra på sin tur med, det är genom de här tärningarna som är röda för skuggspelarens alter ego medan det finns blåa för fria folket-spelaren. De här olika symbolerna som finns på tärningarna talar nämligen om huruvida man får flytta en enskild karaktär, en hel armé, eller om man kan spela ut händelsekort för att försöka förbättra läget för sig själv. Det är också genom tärningarna som man får sina nationer att klättra längs med den här politiska stegen som finns här borta. För att slutligen aktivt kunna rekrytera fler trupper och dra ut i krig när man väl når den sista och nedre delen av stegen. Men spelet går som sagt ut på mer än att bara försöka få alla nationerna att kriga mot varandra. Ringen och brödraskapet som för den framåt, Frodo och Sam i synnerhet, har en väldigt stor betydande roll i War of the Ring. Dels kan ringbäraren användas till att aktivera varje enskild nation för att på så vis då kunna nå just slutsteget i den politiska stegen och faktiskt få viljan att samla sina trupper. Dels kan de enskilda karaktärerna i brödraskapet på egen fot vandra genom Middle-earth för att göra samma sak eller bara sporra arméerna till att kämpa bättre. Ringbäraren själv med sin ständigt troende följeslagare Sam har förstås även den svåra och tunga uppgiften att ta sig hela vägen in i Mordor och upp på Domedagsberget här där ringen ska förgöras om nu inte skuggan och Sauron först lyckas komma åt ringbäraren genom att korrumpera honom. En risk som tas för var gång som den fria folket-spelaren väljer att försöka förflytta ringbäraren eftersom motståndaren då får använda ett antal av sina åsidosatta tärningar till att försöka hitta åt ringen och på så vis infektera Frodos sinne. Vilken sida som vinner War of the Ring beror på huruvida ringen hamnar i Domedagsberget eller om skuggan lyckas tillintetgöra ringbäraren. Alternativt ifall skuggan kontrollerar större delen av fria folkets städer och fästningar eller om det skulle bli tvärtom och det fria folket faktiskt kan överta ett antal av Saurons nyckelpunkter. Nu när ni har fått en liten överblick i vad konceptet med War of the Ring är så kommer jag härnäst att gå in lite mer på djupet med hur det fungerar när man aktiverar nationer, när man går in i strider och förflyttar ringbäraren med mera. Men för dem av er som hellre lyssnar till min slutplädering går det bra nu att hoppa framåt och ta sig förbi den här genomgången.
Först och främst ska vi ta och avhandla den ena handen av spelet, nämligen krigsföringen. Den spelare som ställer sig på fria folkets sida har 5 stycken nationer att leda mot skuggan, vars spelare sitter med endast 3 nationer. Men skillnaden ligger då även i hur det fria folket sitter med ett begränsat antal trupper som går att rekrytera, och där varje dödsoffer i en strid går permanent förlorad, medan det inte finns något slut på antalet gobliner, troll och annat som slåss mot ondskan. Dessutom står ju som sagt det fria folkets nationer inte enade när spelet börjar, utan det här är en del av spelmekaniken och tjusningen med War of the Ring. För när en ny spelrunda börjar och spelarna slår sina respektive tärningar, röda för Sauron och blå för fria folket, så kan varje tärningsresultat som visar ikonen för mönstring som ser ut på det där viset inte användas till att rekrytera soldater inom en nation förrän denna nationen befinner sig i krig på den här politiska stegen som är längst bort till höger. Skuggspelarens 3 nationer, de befinner sig som synes redan alldeles på gränsen till att vara i krig och behöver således bara en enkel knuff för att komma in i rätt stämning. Men för den andra spelaren gäller det att inte bara använda sig av så många tärningsresultat att man faktiskt lyckas ta sig hela vägen från upp till neråt på den här stegen, utan också aktivera varje nation, det vill säga att de här spelmarkörerna som ligger här borta ska vara rättvända för att man faktiskt ska kunna nå slutsteget att befinna sig i krig och vara redo att strida. Och för att då bli just en aktiv nation, någonting som alverna redan är när spelet börjar, så tvingas fria folkespelaren antingen ta en av de karaktärer som brödraskapet består av och gå in med denna i någon av de fästningar som tillhör en nation. Eller så kan man helt enkelt ta dit ringbäraren istället. Men när en karaktär väl har separerats på brödraskapet på det här viset och går för sig själv på spelplanen, då kan denne inte återansluta till sällskapet, och för varje person som lämnar Frodo och Sam ensamma, desto mindre skydd har den mot skuggans försök att korrumpera Frodo. Aktiveringen kan dock även provoceras fram om en nation skulle bli attackerad. Så en passiv nation som ännu inte är i krig har alltså ingen egen möjlighet att inleda någon attack, utan de får endast gå runt med sina trupper på spelplanen i försvarssyfte. Så hur går då en attack till? Vad händer när de här blå plastfigurerna tillhörande fria folket möter skuggspelarens röda figurer? Jo, striderna i War of the Ring är tacksamt nog oerhört okomplicerade och avgörs med väldigt snabba tärningsslag, den här gången med helt vanliga sexsidiga tärningar. Oavsett nation och storlek på de inblandade figurerna i en strid så får var deras spelare slå en sån här tärning per figur, upp till då 5 tärningar som flest. I en normal strid som sker i en öppen region så får spelaren in en lyckad träff för varje 5 och 6 som slås fram på tärningarna. Och striden fortsätter på det här viset till dess att någon spelare antingen flyr eller blir helt utslagen. Men om striden däremot skulle ske inuti en fästning eller i ett fort, så träffar anfallaren bara på 6 under den första stridsrundan. Och när just en fästning är under belägring, då utspelar sig varje attack under endast en stridsrunda. Men såväl oddsen som längden på striderna går att förbättra med hjälp av de här händelsekorten som spelarna får spela ut ett av vardera i början av varje spelrunda. Dessutom kan de här gråa spelpjäserna som agerar ledare för varje armé hjälpa till att förbättra oddsen och slå fram nya resultat genom att man får slå om tärningar för varje ledare som befinner sig i armén. Som ni kanske kan förstå så betyder ju en träff att en spelare tvingas avlägsna en plastfigur från striden och därmed också förlora viktiga tärningar beroende på antalet figurer som fortfarande står kvar och deltar i striden. Men det här, det går att jämna ut med hjälp av de här lite större figurerna som representerar elittrupper och som kräver 2 träffar för att elimineras. Annars delar de nämligen på sig och blir istället till en liten figur som fortfarande är värd då en hel tärning i striden. Så för att man ska kunna dra ut i krig med sina trupper så kräver det först att spelarna aktiverar sina nationer och förflyttar deras respektive spelmarkörer till den här sista krigsrutan på den politiska stegen, vilket sker genom att man slår fram rätt symbol på sina tärningar i början på
spelrundan. Och detsamma gäller även för själva striderna, när en nation väl får föra krig med spelplanen. Att det gäller att slå fram rätt resultat som då gör att man får förflytta sina arméer på spelplanen. Striderna, de genomförs sedan av att man slår helt vanliga sexsidiga tärningar och på så vis försöker eliminera motståndarens trupper till dess att det inte finns några kvar eller personen väljer att fly. Och de här röda och blåa specialtärningarna då som spelarna får slå i början av varje ny spelomgång, de använder man sig alltså utav för att planera hela sin spelrunda och agera ut efter. Allting helt beroende på vilka resultat här som faktiskt slås fram. För bortsett från att kunna då rekrytera arméer eller ställa nationer i krig och spela ut händelsekort samt förflytta sina trupper på spelplanen och även karaktärer, så kan spelaren som representerar fria folket även välja att fortskrida ringbärarens framfart. Den här svärdsikonen, den innebär, eller symbolen, den innebär att man får förflytta alla sina karaktärer, vilket för skuggan gäller såväl just Nazgul som specialkaraktärerna Sauruman, häxmästaren av Angmar samt Saurons språkrör. Medan fria folket har alla de åtta karaktärer som brödraskapet består av, däribland då den figur som avbildar Frodo och Sam. Men till skillnad från Legolas, Gimli, Gandalf och de övriga, så rör sig Frodo och Sam först och främst tillsammans och dessutom inte från region till region på samma sätt som såväl de övriga karaktärerna som vanliga trupper gör. Istället får nämligen spelaren flytta fram en ringmarkör här borta för varje svärdsikon som han eller hon väljer att plocka bort. Medan däremot själva spelfiguren som avbildar ringbäraren, alltså Frodo och Sam, endast förflyttas på själva spelplanen antingen när spelaren vill göra detta i början på sin omgång eller om motspelaren lyckas störa fria folkets spelaren genom att jaga efter ringen. För de här siffrorna som ligger här och som ringmarkören förflyttas över, de talar nämligen om hur många regioner som ringbärarfiguren kan gå på spelplanen. Och den här figuren, den kommer alltså antingen att förflyttas därför att fria folket-spelaren vill nå en speciell region, som till exempel en fästning där han eller hon kan låta Frodo och Sam aktivera en nation, eller för att just komma in i Mordor uppför Domedagsberget där. När då sedan fria folket-spelaren har meddelat att han vill förflytta ringbäraren, då nollställer man igen den här mätaren här uppe ner till noll. Och så får alltså fria folket-spelaren på nytt försöka att bygga upp en siffra tillräckligt hög för att sedan kunna förflytta ringbärarens spelfigur si och så långt som man önskar när man själv önskar göra det. Men för var gång som en sån här svärdsikon används till att flytta ringmarkören framåt så kan skuggspelaren försöka känna av var någonstans i Middle-earth som ringen befinner sig. Det här det görs genom att spelaren vid inledningen av varje ny spelrunda talar om hur många av sina röda tärningar som han eller hon är villig att uppoffra och på att försöka söka reda på ringbäraren, vilka då placeras i en särskild ruta här borta uppmärkt The Hunt for the Ring. Så snart som ringmarkören förflyttas av fria folket-spelaren genom att man då som sagt använder en svärdssymbol på sin tärning, så får skuggspelaren slå så många av de här sexsidiga tärningarna som antalet röda tärningar som är åsidosatta här borta. Och om då spelaren, alltså skuggspelaren, lyckas slå fram åtminstone en sexa på någon av de tärningarna han slår, så betyder det att jakten på ringen har lyckats. Ett ganska lågt odds kan tyckas, men det går att förbättra genom att till exempel placera en sådan här Nazgul-figur i samma region som där ringbärarens spelfigur är synlig på spelplanen. Och oddset förbättras också för varje gång som fria folket-spelaren under en och samma runda försöker just förflytta ringbäraren. Om skuggspelaren lyckas med jakten så drar han eller hon en slumpmässig sådan här jaktbricka som då talar om vad som händer. Vanligtvis så leder det till hur fria folket-spelaren tvingas uppoffra någon karaktär som fortfarande är en del av brödraskapet, eller så får man ta korrumperad skada. Något som skuggspelaren mäter genom att förflytta en alldeles egen spelmarkör här borta över precis samma mätare som ringmarkören ligger på.
Men om den här korruptionsmarkören någon gång skulle komma upp till maxantalet som är 12 på mätaren så avslutas spelet omedelbart och skuggspelaren vinner på att ha lyckats fullständigt korrumpera Frodo. Vad Fria Folket-spelaren kan göra för att försöka sänka korrumperingsnivån ett steg, det är att förflytta ringbäraren till en fästning någonstans på kartan som fortfarande tillhör det Fria Folket, där Frodo då kan bli helad. När ringbäraren sedan väl kommer till Mordor och når de här runda cirklarna som representerar klättringen upp för Domedagsberget, då tvingas Fria Folket-spelaren dra en sådan här jaktbricka för varje steg som ringbäraren går på den, eller på de cirklarna. Når man hela vägen upp utan att bli korrumperad, så har man vunnit spelet i och med att ringen kastas ned i elden och magman. Och det här är alltså spelmekaniken på det stora hela. Så spelarna slår sina respektive handlingstärningar och turas sedan om att utföra resultatet av en tärning, en åt gången, där skuggspelaren framförallt bygger upp sin armé och försöker förhindra ringbärarens framfart mot Mordor, medan Fria Folket-spelaren måste försöka ena alla nationer att aktivt gå ut i krig och stå emot Saurons krigsherrar, samtidigt som man dock även förflyttar ringbäraren mot Mordor. Och allt detta medan spelarna även försöker spela ut diverse händelsekort, såväl under spelets gång som i de många strider som oundvikligt kommer att träffa. Om Fria Folket-spelaren någonsin lyckas ta över så många av Saurons nyckelpunkter på kartan, eller sänka ner ringen i Domedagsberget, så vinner den spelaren. Medan skuggan vinner ifall ringbäraren antingen blir korrumperad, eller man lyckas ta över majoriteten av Fria Folkets städer samt fästningar. Ja, då har vi fått se då hur War of the Ring utspelar sig i den här andra utgåvan av spelet som originalet släpptes 2004. Först och främst, om vi då tar upp, vad är skillnaderna helt enkelt? Varför heter det här Second Edition? Vad är det som gör att detta är en andra utgåva? Jo, de stora skillnaderna ligger naturligtvis i vissa regelförändringar. Det är faktiskt inga allt för avancerade grejer som verkar ha hänt. Nu har inte jag spelat originalet, så jag kan inte komma med några personliga åsikter om hur det funkar nu kontra då. Men det står väldigt tydligt förklarat faktiskt redan på andra sidan i regelboken här vad som har hänt sedan senast. Som ni ser är det inte så jättemycket. Nu är det här förvisso de huvudsakliga förändringarna. Men det man har gjort till exempel är att man har skrivit om vissa karaktärer, alltså hur de funkar, deras specialförmågor för alla karaktärerna i både brödraskapet men också Saurons specialkaraktärer har vissa förmågor när de sätts in i spelet. Sen man har också skrivit om lite grann hur det funkar när man kommer in i Domedagsberget och ska gå upp från den här lilla trappan, eller klättra upp i berget och slänga ner ringen. Man har också sett till att förändra hur, vad heter det, stridskorten fungerar, eller de här händelsekorten rättare sagt, men hur själva stridsdelen i händelsekorten fungerar, och även hur man ställer upp dvärgarna till exempel på spelplanen. Så det är några sådana här små förbättringar och justeringar som har gjorts, men som jag inte då kan komma med någon riktigt personlig åsikt om innan jag inte spelat originalspelet. Jag har däremot alltså spelat andra utgåvan för första gången, och jag har varit väldigt, väldigt intresserad och sugen på att få spela War of the Ring väldigt, väldigt länge, för jag har hört att det ska vara ett bra spel, säger åtminstone vissa. Sen har jag också hört från folk som tycker att det inte ska vara så himla bra, men majoriteten av spelarna som finns på marknaden verkar ju ändå tycka om det här spelet, och jag förstår den till fullo i alla fall. War of the Ring var framförallt absolut inte vad jag hade tänkt mig, för när jag ser på den här kartongen, både omslaget men också på baksidan, så ser jag ett krigsspel i första hand. Jag trodde att det här skulle vara, ja men, ett väldigt strategiskt tungt drivet spel, något slags riskfast tyngre då naturligtvis, men alltså det var det jag verkligen har fått för mig, att man skulle vara si och så många spelare som tog hand om varsin nation i då Middle Earth och så bara kriga och inte så mycket mer. Spelet är ju dock, som jag sa redan i inledningen, ett äventyr också. Det är ju mycket strategi och taktik, ja visst, men det är så mycket mer också än bara det, just framförallt i och med att Fria Folket-spelaren ju behöver också koncentrera sig på att faktiskt få in ringbäraren i Mordor och till Domedagsberget, för det är ju liksom Mount Doom, det är ju verkligen där som det händer. Det enklaste sättet egentligen för Fria Folket-spelaren att vinna, tycker jag, det är ju just att få ringen dit, och det är ju också det mera sanna sättet att göra det på, om vi ska säga. Medan kanske då faktiskt skuggan egentligen har lättare för att få just en militär vinst istället och ta över sig och många städer och fästningar och sånt där som man behöver ta över för att vinna istället. Och det lyfter verkligen spelet otroligt mycket, för att det är så mycket
man måste tänka på att göra med sina tärningar och planera. Är det värt nu att försöka flytta fram de här nationerna längs med den politiska stegen för att de ska kunna komma i krig? Eller är det mer värt att jag försöker lägga lite extra krut på och göra så här med mina arméer som jag har och positionera om? Eller ska jag uppoffra en av mina svärdstärningar till att flytta Gandalf så att han kan komma i en bra position för att göra någonting? Eller ska jag istället flytta då ringbäraren och Sam närmare Mordor? Jag tycker att det är snillrikt planerat verkligen hela spelet. Spelmekaniken är suveränt gjord verkligen, och jag varit som sagt otroligt positivt överraskad av allting i det här spelet verkligen. Ska jag försöka säga någonting negativt, för det är ju en väldigt, som ni ser, en fantastisk spelplan, en enorm spelplan och mycket spelfigurer och vackra kort och alltihopa. Det tar ju sin ringa plats verkligen. Det har jag dock ingenting emot egentligen. Jag menar, spelet måste ju få ta sin plats, speciellt när det är så här välgjort som det är. Fantastiskt fina komponenter. Det enda som inte är så himla fint och som jag inte riktigt förstår varför de gjorde det så enkelt som de gjorde, det är just de här sexsidiga tärningarna som ni såg. De är verkligen det billigaste man kan hitta, och jag tycker det skulle vara roligare om man hade kunnat göra just de tärningarna också lite speciella på något vis åtminstone. Så själv har jag faktiskt kompletterat med ett par Sagan om ringen-tärningar som jag använder istället för de här som medföljer. Men det är den enda lilla, vad heter det, ja, typ klagomålet som jag skulle ha på det här spelet. Annars tycker jag att spelmekaniken funkar. Det känns lika roligt att vara att spela det fria folket som att spela Sauron. På ett sätt kanske lite roligare att spela det fria folket. Jag tycker det är just den här äventyrsgrejen som sagt, att försöka föra ringen och hela brödraskapet till Mordor utan att bli upptäckta. Och som sagt, det är väldigt genomplanerat och det är inte alls som jag trodde att det skulle vara. Det här är långt ifrån ett krigsspel, utan det finns någonting mer där till också. Och jag tycker verkligen att man har lyckats fantastiskt bra med det här spelet. Jag förstår varför det är så pass omtalat och varför det ligger så högt upp på Board Game Geek som det gör. Så jag skulle verkligen, verkligen först och främst få tacka World of Board Games som sponsrar mig med det här spelet, och sedan också varmt verkligen rekommendera det här till såväl de som tycker om strategispel och taktikspel som bara Sagan om ringen-fans. Det här är ett av ganska många Sagan om ringen-spel som jag har spelat nu, och jag håller absolut väldigt högt tillsammans med övriga spel som jag också har spelat. Vill ni nu då få tag på det här spelet, så har ni en väldigt ypperlig och förmånlig chans att få göra det fram till min nästa recension. För det är ju nämligen så att World of Board Games har i sedvanlig ordning, i och med att de har sponsrat mig med det här spelet, också en kampanj på spelet. Så att för er som vill köpa det här andra utgåvan av War of the Ring, så kan ni just nu få det för 10% lägre pris om ni beställer spelet från just World of Board Games, antingen via deras hemsida då, worldofboardgames.com, eller att ni går till butiken som finns här i Umeå. Och så lämnar ni en kommentar att ni har sett den här recensionen med mig, Konrad Dag, och recenserar, så kommer ni alltså få 10% rabatt på själva spelpriset och kan få tag på det till ett lite bättre pris som sagt. Det var vad jag hade att säga för den här gången. Jag vill bara rikta en kort liten ursäkt för att den här recensionen blev så försenad som den varit, men en liten incident på jobbet har gjort att jag inte har kunnat arbeta som jag brukar göra med recensioner och arbeta överlag som jag brukar göra. Men jag är glad i alla fall att jag kunde få ut den så här pass snabbt, och att det är som sagt inte värre med mig än vad det är som det ser ut. Sen vill jag också tacka så hemskt mycket alla prenumeranter. Jag har nu lyckats uppnå 400 prenumeranter på YouTube. I skrivande stund eller i talande stund tror jag att det är 405 stycken som prenumererar på den här YouTube-kanalen, vilket ju känns helt fantastiskt roligt. Det har verkligen hänt mycket på de här snart 2 åren som har gått sedan jag startade kanalen. Och jag är också jätteglad för alla som kommenterar, som berömmer, som kritiserar och som skriver till mig på antingen här i YouTube-kanalen eller rent utav Facebook. Det går även bra att mejla mig på konradago@gmail.com. Fram tills dess att vi ses igen i nästa recension, så får ni alla ha det så hemskt bra. Tackar så hemskt mycket för mig. Vi ses igen.